här var det att jag låg inkallad och långt borta från all ära och redlighet. Jag skrev varje dag till min fästmö och hon skrev inte så ofta. Men så en dag kom i alla fall ett brev när jag överlyckligt slet upp kuvertet och såg att vad jag ska formellt med. Vill du också vara snäll och skicka tillbaks fotot som jag... Mitt foto är för att min blivande man vill ha det, skrev hon. Grabbarna på luckan tyckte det var nedrigt eftersom jag ju bara levat för henne. Och ni vet hur den här grabbar är. De samlar ihop alla fotografier utav flickor som de hade och så tvingar de att skriva så här: jag kommer inte ihåg hur du såg ut. Var snäll, välj ut ditt foto och skicka tillbaks resten. Undertecknat din kära jag. Det gick vilt till då på den tiden. Tack för att du tittade.